där tiden så still alla år. Och på Konsum möttes fruarna med papiljotter och sjal om sitt hår. Och utanför satt vi på bänken, satt och ljög och fick tiden att gå. Kanske var vi ingen vacker syn, men det fanns ändå ingen som såg. Och livet gick sin lilla gång, men det var innan hon kom. Och Maria, ja tänk om vi vetat att en kvinna kunde väcka känslor så heta. Fruarna upp all sitt hat, för de såg Maria som ett hot mot seder och bruk och moral. Och de såg oss dra in våra magar, ja varje man blev en yngling igen. Men Maria bara log och sa, jag tänker om Östen min vän. Och Maria,